Ja, så vi bara snabbt gå igenom. Hur det är att fira midsommar på bygda. Det är inte bara till att spela allan runt denna björkskisastång. Och trevligt med släkta och sån skit. Det är så mycket mer. Det är sypa och. Om man dricker inte sprit, vad gör då? Ja, då har du inte det här att göra. Ja, då tar vi och korkar upp. Och det är Hasses hemkörda. Alla får. Och sen är det inte som med vin. Att den ska bara lukta på det och snöra ett massa varv så. Och sitta och tycka en kvart. Utan hosa ner, fort och riva. Det är det hon är till för. Denna som blir sugen på att dansa lite salsa.